Har en sån powerbank, jag ska ladda mobilen. Vad är det? Det är som en, det är som ett batteri du kan ladda upp för att ladda mobilen. Laddas den nu? Ja. Vad fan? Vi kommer just fram till att Jack inte vet vad en powerbank är för något. Jack är lite avundsjuk nu va? Ja. Får se, jag tror jag har vissa grejer här som kan lösa det. Kom in. Nu ska jag visa dig och ha er då, någonting som man gör. Du får garva hur mycket du vill. Två batterier där. Tyst. Tar vi tejp. Runt ett par varv så att det sitter åt ordentligt. Ja. Nu är den klar för användning. Så nu ska ni få se här. Titta. Voila. What the f- Jag tror du kommer bränna ner vårt tält med det där. Det kan hända, men det funkar. Jag kan inte förklara vad vi ska göra idag. Nu ska vi käka. På Bosses kebab, tror vi heter. Nu kör vi. Jag är med. Skinskatteberg, det är mycket man har att se här. Tja, Jack, vart ska vi? Vi ska vara, vad heter det? Runes sport. Kolla in det här. Metropolen, Skinnskatteberg, deras största sportbutik, Runes Sport. Ska vi se vad de har? Så här, Anton, vad händer nu? Är det klart då? Ska jag försöka få se kort igen? Kolla, fint. Ja, dagsgubbar ville vara med en stund där, så. Ja. Bland regnbågsfröna. Och två vuxna. I love you, Ishlependish. Zlatan Ibrahimovic! Nu har vi kommit fram, satt ut alla grejer och ja, vi bottenmeter, ni ska få se. Och vi drog ut alla spön, jag vet inte. Ni ser dem där, ja. Och sen där. Och sen har jag och Anton en speciell teknik som gör att allting blir 1000 gånger roligare. Vi tar med oss ett tält här. Vi ska se nu vad Anton gör. Fan, lyssnar du på? Yeah. Vad fan, vad gör du? Bara på Star Wars. Vad fan. Har du kakorna där eller? Ja, de är här. Vad fan. Kan man få en eller? Nej. Nej. Ja, nu ska jag och Anton våga riskera oss på en riktig drama kanske. Fy fan vad jag pratar sluddrigt, men skitsamma. Vi ska ha isbana här, medan vi sover där.
Och så får vi hoppas vi vaknar här. Om det hugger. Jag tror inte det hugger, för det har varit pissdåligt idag. Men man kan alltid hoppas. What the fuck? Jävla mycket av den här sen. Kör hårt. Vad fan, här? Titta, den simmar ju här. Vilken fighter. Det är inte samma fisk. Nej, det kanske inte är det. Det måste vara det. Hit mål. Ta den själv, eller? Okej. Hur länge har den här varit på? Inte länge. Vad fan? Ni är redan fastnat under det där. Jobbigt. Den där är rätt fin, alltså. Nej! Släpp den? Ja. Han har tappat meningen med livet. Han vet inte ens vad meningen är med livet. Vi räknade lite, det är 14 timmar mellan hugget. Som ni precis såg så fick vi hugg. Det var klockan 7 på morgonen. Dagen efter vi kom alltså. Och den släpper. Psyket mår sådär. Alltså det jobbiga är att vi kämpar ju så jävla hårt också. Det är det. Man lägger all sin kraft på fisket liksom. Har du några kaffe kvar eller kaka? Vill du ha det? Nej, men vi kämpar vidare. Nej, tyvärr så var det inte så bra här. En tappad fisk var allt som hände. Så kan det vara. Men fan, vi ger inte upp, Jack, eller hur? Jo. Jag kunde inte riktigt. Så här går det när inte regnbågarna nappar. Då får de kallas till stingare. Varför är vi upp och ner? Ja, för att skärmen är inte helt så. Det är en sån handicam, en smart cam brukar jag kalla den. Jag är smart.